Vi hanterar skaldjur som om de inte hade några känslor, i strid med både lagar och forskning, men ändå så fortgår det. That they are definitely affected, they are stressed, they show abnormal behaviours. And so there is quite a lot of evidence now to suggest that lobsters, crabs, crayfish, prawns and shrimp can experience pain. Vi har inte alltid sett det så här, men idag är forskningens slutsatser solklara. Våra skaldjur plågas i hanteringen från fiske till tallrik. De känner stress och smärta, men ändå tycks behandlingen vara legitim. Det hela är egentligen ganska märkligt, för i Sverige har vi en djurskyddslag som omfattar alla djur som hålls levande av människan. Lagen inkluderar humrar, krabbor och kräftor, även de som ska säljas som livsmedel. Men det blir väldigt tydligt att lagen inte efterlevs, och det verkar som att djurskyddslagen bryts systematiskt till myndigheternas goda vetskap. Det är ju så att djurskyddslagen gäller de djur som hålls av människan, där man har dem i sin besittning. Det är Jordbruksverket som ansvarar för utformningen av djurskyddsreglerna. Men det är inte myndigheten som ansvarar för att de efterlevs. Så att om man bryter mot de grundläggande paragraferna, då betyder det att då ska man ju sluta göra det och man ska vidta åtgärder så att man följer djurskyddslagen och djurskyddsförordningen. Mm. Men det görs ju inte, det vet väl du lika väl som jag. Om det är så att det inte efterlevs, då är det ju viktigt att vi kan se till att vi får ut informationen, kunskapen, sprida kunskapen. För jag tror att människan i sin natur vill göra rätt och vill se till att djur har det bra. Och vems ansvar är det då att nå ut och implementera det här? Återigen så är det alltid den enskildes ansvar att följa lagstiftningen. Vi har lagstiftning och den är fattad av riksdag och regering och den är vi skyldiga att följa. Vi har ingen möjlighet att inte följa våra portalparagrafer. Det är var och ens egna skyldighet. Därefter har vi kontrollmyndigheterna som kontrollerar att man följer lagar och förordningar. Och sen har vi som central myndighet ett ansvar att se till att göra det tydligt vad som gäller och vad det finns för vägledningar. Göteborgs fiskaktion hanterar stora mängder levande skaldjur och Roger Tillander, vd på aktionen, menar att direktiven som förmedlas till dem är otydliga. Jag tycker det är lite svårt att förhålla, för det kommer lite olika inspel i de här frågorna om just det här med hantering, känsel, smärta och så. Jag vet inte riktigt om det finns några vetenskapliga belägg som är tydliga i de här frågorna. Men på Göteborgs fiskaktion görs ändå regelbundna inspektioner. Men vi har ju kontroller från hav och vatten. De är ju här, vad ska jag säga, varje månad har vi i alla fall kontroller. Men då är det oftast märkning, storlekar, alltså det är det man kontrollerar. Men det är inga djurskyddsinspektioner som Havs- och vattenmyndigheten genomför, även om myndigheten är bekymrad. Och det kan man ju hålla med om, att det kan kännas ganska oroväckande att djur alltså lider i de delar av försäljningskedjan och fångsten och så vidare. Sen är det ju inte en fråga som vi jobbar med på HaV, inte i våra ansvarsområden. Istället är det Länsstyrelsen i Västra Götalands län som är ansvarig myndighet för att djurskyddslagarna efterlevs. Men Länsstyrelsen låter meddela att de jobbar väldigt lite med kontroller på kräftdjur avseende djurskydd eftersom de har så pass begränsade resurser. De skriver: vi gör inga regelmässiga kontroller av fiskaktioner eller fiskhandlare avseende djurskydd. Och de låter hälsa ett mejl att de inte vill medverka i en intervju. Men de sänder mig ett dokument som innehåller information om de regler som gäller. Och jag inser att reglerna i dokumentet överhuvudtaget inte är i närheten av att uppfyllas. Den här är ju ändå lite pigg. Ofta så brukar de mest hänga, de är lite större, för att de har ofta väldigt Det blir stora närmast ben. löjeväckande.
Det står att förvaringsutrymmena där djuren hålls i väntan på försäljning ska ge djuren tillräckligt med utrymme för att kunna röra sig obehindrat och röra sig på ett sätt som för djuren är lämpliga. Djuren ska också hållas så att de kan utföra ett naturligt beteende. Och arter som inte kan andas ovanför vattenytan ska aldrig hållas längre stunder ovanför vatten innan avlivning. Djurskyddslagen bryts alltså systematiskt, men när det gäller själva dödandet så är det till skillnad mot många andra länder fortfarande tillåtet att koka kräftdjur levande i Sverige. Detta trots att vi idag vet att det orsakar djuren stort lidande. And so we have other options really than boiling alive. You would never dream of boiling alive a chicken or a cow. It just wouldn't be acceptable. Det är som att havets invånare har exkluderats. Som om forskningens slutsatser blir obekväma sanningar att bära. The decapod crustaceans, lobsters, crab, crayfish, shrimp and prawn, these are sentient animals, they are intelligent animals, they form relationships, and there is evidence for pain and fear in decapod crustaceans. So I think we need to consider how we treat them more carefully.